Hej! Välkomna till en ny vlogg på Sandrisen-kanalen. Jag är lite nyvaken. Eller egentligen, jag vaknade klockan 8. Och då hade jag skitont i huvudet och bara, gud, det känns som jag var ute igår, men jag var inte det. Det kan vara för att jag var uppe till klockan 12 och städade jättemycket, torkade golven och dammsug och allting. Och det, jag tänkte det, jag kanske är allergisk för att städa. Jag brukade inte städa så ofta i mitt eget rum. Jag brukade aldrig dammsuga eller torka golven. Så det kanske nu har jag blivit då fått en allergisk reaktion och fått jätteont i huvudet. För ibland kan man få en allergisk reaktion. Ja, är det. Nu är klockan 9:15. Så nu ska jag ta ut Theo. Och sen ska jag gå in på stan för att köpa en ögonbrynspenna. Det är liksom planen. Ikväll ska vi nog ha lite partaj, fast jag har sagt att jag skulle sluta partaj och gå på loppis istället. Men fan, jag har fyllt år så jag känner bara, ja men man måste ju offra sig en helg i alla fall. Ja men det är allt för nu. Nu ska jag gå med Theo. Jag har städat här på morgonen också. Alltså gud, jag undrar hur många timmar jag städade den här helgen. Och helgen har bara varit i några timmar. Och så går hela kvällen, eller första jag går på kvällen, då hade jag myskväll med mamma och Fanny och MSN. Vi är som en liten girl squad family. Så vi såg skräckfilm hemma hos mamma. Sen får jag hem, städade. Isse var på fest så han kom med i natten en gång och så han ligger och sover nu. Med Theo. Så nu ska jag ta Theo. Vi ses sen. Hallå, hur går det där inne? Det går bra. Jag kan göra en grej när du är borta. Jag har låst in Isse här. För han betedde sig inte bra mot mig. Så om någon är dum mot mig, då låser jag in dem helt enkelt. Hej då Isse, nu far vi. Hej då. Theo, är du beredd? Då går vi ut, ja. Inte så jävla kul väder. Helt grått och snö och jävligt. Men det är inte så himla kallt, så det är ganska bra. Det är bara en minus. Kan det ju... Sådär ja, nu har jag varit på stan. Det var jättejobbigt för det var jättevärmt att ha en sån här hoodie och en dunigaste jackan man kan tänka sig. Åh, gud. Nu ska jag gå till mamma och kolla om jag har skor där. Hallå? Har jag några gråa overknee-boots här? I garderoben? Okej. Han är med mig. Där han hör hemma. Där han hör hemma. Varför då? Ska jag hämta han? Okej. Okay. Sådär Theo. Nu ska du träffa Stormatte. Han heter en han. Nej, kom här Theo. Kom här. Han har en svag doft av brun utan sol. Nej! Och här tänkte jag filma. Ni kommer ihåg mitt rum. Så här ser det ut nu. Så är det vackert. Mycket finare än när jag bodde här och hade mitt. Men mamma, vad har du för bild på mig? Det är ju som att jag är död. Rest in peace är det enda som saknas. Och fina stolar hon har köpt på loppisen. Hon verkligen hittar mycket på loppisen. Ja, så nu ska vi kolla då om jag kan hitta de där skorna jag letar efter. Nej. Oj, så många scarves. Här är några bikinis här som jag aldrig orkar hämta. Här har någon klänning. Åh nej, mina äldreboendekläder. Då kanske jag borde lämna igen. Och det här är min jacka. Det tror mamma är hennes, men det är det inte.
Oj nej, mitt sommarförråd, det har jag visst glömt ta med. Oj, så jag vet. Ska jag handskriva här? Fläkt. De här är snygga, men de här går fan gå in. Kanske ta dem då. Fast det bara en. Nej, alltså vart fan kan den vara? Kan den vara i källaren? Åh oh, nej, du har ju sagt att det spökar där. Alltså, du ska också klä på dig som redan nu. Nej, men jag vill veta vart de är. Hej, okay, då går vi ner i spökförrådet. Are you ready? I'm not. Gud, kolla min panna. Ser du stjärnan i det blå? Det är för att jag hällde på en konstig kräm. Jag tror inte jag ska använda den mer. Vad är det här då? Nu har spöket bara öppnat här. Oh my god. Nej, fel nyckel, fel nyckel. Så jävla många nycklar i den här apartmenten. Jag vågar inte prata när jag var där nere, för det var ju, jag trodde det var någon där. För dörren var ju öppen. Och så lyste det ju där borta. Ni såg, mamma kom in och så såg man en bunker. Dörren var öppen och så lyste det. Och jag är rädd. Men jag hittar inte de skorna, det är de här gråa ornisskorna som jag aldrig har använt. Kul är det liksom? Jag letar vidare. Jag är hemma! Jag kan visa vad det var jag skulle handla på stan. Kicks egna ögonbrynspenna. Det var någon som tipsade mig om den och den är faktiskt riktigt bra. Jag måste ju ha min browis, men sen brukade jag även köpa browpen. Men nu köper jag den här istället för Anastasias browpen. Den här kostar typ 90. Sen behövde jag en mörkare foundation att blanda ut när jag har busat mig som jag har gjort nu idag. Så jag är redo. Som har matchat skallen. Sen var jag tvungen att köpa det här vackra underbara sammetsskalet. Från H&M. Jag kollade på det så länge och tänkte bara, nej men nu jävlar. Vi ska ta på det, hej. Okej, ja men nu ska jag fortsätta leta den försvunna skon. Vi hörs senare. Yay, nu har jag hittat skon. De var ju uppe hos mamma. I garderoben. Såg ni den hela tiden och så tänkte ni bara, är du dum i huvudet, ser du inte skon eller? För alltså, jag såg den inte och den var där. Konstigt va? Nu ska jag tvätta ansiktet faktiskt. Alltså gud, oj oj oj. Det har varit så stressigt här på slutet. Jag fattade inte hur det kunde hända. Så jag hade ju all tid i världen och har tagit så himla lugnt och bara sett en serie så här. Sen bara, gud, har du blivit panik nu på senaste timmarna. Och jag är jätteont i magen och jag är jättestressad. Och oj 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 oj. Men nu har jag i alla fall spelat in en video. Och nu ska jag då äta mat som jag brände ganska mycket. För att jag skulle ta selfies samtidigt och laga mat. Jag rekommenderar inte att göra de två sakerna samtidigt. Kände bara, det började lukta lite konstigt. Så var det helt svart. Men det såg ganska gott ut för jag gillar bränd mat. Så nu ska jag lägga på en kål. Vi kanske hörs då lite senare. Tack och hej. Okej, här ser ni min brända bok. Men vill ni veta en sak? Mycket går det när jag gjort vokor och inte är bränd, så jag ska bränna den jämnt. Nu måste jag skynda mig. Mamma, kan du få sås? Yay! Men hon sa att hon håller på att koka en soppa, så jag måste vänta en halvtimme ungefär, sen kan hon få sås.
Jag hoppas Isse kommer hem någon gång så vi kan ses. Han är på skateboarden. Jag sa att han skulle komma snart så. Men jag ska packa väskan. Förlåt jag att jag pratar nu när jag har mat i mun. Kanske skor för skämt. Men jag ska packa väskan. Aj, min armbåge. Jag ska packa väskan. Sen ska vi bara, ja. Ja, mamma. Okej. Tog du katten från mig? Katten sprang iväg. Ska jag hitta katten? Hej. Nej, men hallå. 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 Hej. Hallå. Hallå? Hej! Ja! Hallå? Det är sånt, som när jag var liten, då aldrig jag en sån röst. Hallå? Gjorde du det när jag var liten? Jag kommer ihåg, det finns på videon när jag pratar bara Nu kommer mormor! Alltså, vad är det för konstigt alltså, som har den här familjen? Hallå, kattjävel! Hallå! Det här är katten! Skynda dig, det går på tid. Nej, nej, katten. Oj, nu kommer Julia där. Det där är då Julias katt. Hon heter Caitlyn. Nej, Caitlyn Jenner. Nala, alltså, jag kommer för fan. Jaha. Nu ska jag ta min stjärnanis och gå iväg. Alltså, vet du vad en stjärnanis är? Svara ärligt. Nej, jag vill. Jag tror att det är samma sak som... Jag vet att Emma P's mamma brukar... Ja. Stjärnanis, nej. Ja, precis. Jag är inte sån här... Vad heter det nu? Men det är en apelsin. Är det stjärnanis? Stjärnanis. Ja, jag vet inte fan. Här har vi The Squad. Okej, här är jag och Fanny som har face-swapat och nu förstår man varför ni säger att vi är lika. För alltså här ser man ju fan ingen skillnad. Det ser ju ut som att... Det inte har hänt något. Varför att fan är lite fucked up ögonbryn där. Men... Ja, men annars då ser det fan ingen skillnad. Vad hände? Here you go girl. Twins and twins. Two cats? Why? Two girls and two cats. Vad de säger, vad de gör, vad de säger, vad de säger, vad de gör, vad de säger. Oj, heter. Kan man inte ha någon som inte blandar ut det? Det är ett! Det får du det! Jag bara... Men vadå, har man inte någon mjölk? Nej. Jag mjölk. Jag visste inte att det var två mjölk. Och sen favoriten bajsen där. Ja, kör! Bara kör! Kärleken, frågetecken. Jag har aldrig blivit av med mitt studiebidrag. Allt så länge är glad i dig. Vi kan göra allt så länge är glad i dig. Jag vill bara se dig le sista gång. Jag träffar min gängmedlemmar. Samma då du är svensken. Hej, samma då du är dansken. Du hade en kufre. Jag sa banini. Jag sa banini. Banini. Jag fick på rini. Du sitter i... Jag har ingenting att visa. Jag sa vadå, jag har ingenting att prisa. Vadå, horan och man, inga priser. Facka, facka, facka. Inga priser här. Jag sa vadå, du kan dra fingrarna gud. Jag har inga pärlar du kan dra. Det är tribulations. Jag vet inte hur det är. Jag vet inte hur det är. Men det är tribulations. Vi är fria. Tja. Nej. Svara polisen. De har stoppat dig. Då går jag tillbaka. Gå till polisen, Sara. Jävla taxi. Kynner, vi tappar gänget alltså.
Tror ni ska vi gena eller? Okej. Det går inte att skratta. Det går inte att dröta. Nej, det går inte. Jo, man kan gena. Det går inte. Samma. Vänta på bilen. Är det här gångvägen? Alltså den är jävligt smal. Nej, det är olagligt att gå här. Vi måste göra som i Prison Break. Hur gör du med Prison Break? Då ställer de sig på varandra och saknar. Vad fan? Jag är mot gallret. Nej! Det här känns inte legalt alltså. Det här är inte helt okej. Det här är inte lagligt. Ni tappar ju faktiskt polisen. Ja men för fan, ring honom och fråga då. Jag ringer Torbjörn. Nej, det kommer en bil. Det kommer en bil. Nej! Åh, oh, gud, nej, inte heller. Och jag har en platt sko. Jaha, nu är man här hemma igen. Man orkar inte bo på klubben när man är så här gammal, 23 år. Vi kan ju få Isak bara som fyller 26. Isak! Ja? Fyller du 26 år? Ja. Oj, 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 oj. Nej, jag fyller 23. Det du skulle säga här, det var det att nu är jag hemma igen. Jag orkar inte bara gå ut på klubben, för jag känner att... Vad ska jag egentligen göra på klubben? Det är tråkigt om man måste stå i kö. Och jag hatar att stå i kö, och så är det dyrt att gå in. Man bara, gud, ska jag betala 100 kronor som man egentligen kan köpa annat för? Till exempel en foundation. Isak, hej på ditt program så du inte ska tjuvlyssna på vad jag säger. Sådär. Nu är Isak hemma. Han har varit hos en kompis. Och vi äter lite bullens korv. Det är väldigt bra mat i den här familjen. Återkommande maträtt. Bullens pilsen är korv. Så nu ska vi snart och sova då. Bara dricka lite resorb och så. För då blir man bättre i morgondagen. För då ska jag tvätta lite grann och så. Du är snäll ibland och lite... Här, den här till dig. Jag vill inte ha den där. Du gillar inte en fyr. Jag? Ja. Nej. Fel. Nu ska vi säga godnatt. Godnatt. Kom då här, Isse. Älskade vän. Du sa aldrig godnatt, Isak. Jag vill inte. Okej, Isak är lite på dåligt mär. Nej, men du har varit väldigt märk. Sådär, ja. Han vaknade lite på... Nej! Han vaknade lite. Han vaknade lite på... Han vaknade... Nej, men sluta då! Varför att du vaknade på fel sida? Jag skulle säga att du gjorde det. Isak var lite på fel sida i morse och var lite arg på Sandrisen. Det var jobbigt. Jag tyckte det var jobbigt. Okej, det är många som tyckte. Men vad fan ska man göra då när man heter Sandrisen och gillar att vara busfri? Men vi ses kanske då igen imorgon. Tack för den här tiden. Det har varit helt otroligt underbart. Så ses vi imorgon. Säg godnatt då. God natt. Oj, hej. Nu har jag varit den sämsta vloggaren idag. Förlåt mig alltså. Men det har varit faktiskt en lite hektisk dag. Vi sovde ju ganska länge. Och sen så sa Isse, ska vi fara på Espresso House? Vi ska fara på Espresso House nu. Jag bara, okej. Okay. Så då var jag tvungen att skynda och duscha. Och det är därför jag har så fyllt hår, för jag har bara duschat håret och sen... inte gjort det mer. Så... Vi var på Espresso och sen hade jag tvättstugan klockan 2 så jag bara sprungit till tvättstugan och så stannar. Och oj oj oj.
Nu har vi precis ätit en middag, kyckling och klippt potatis och sås. Och Issa var så duktig på att laga mat. Och jag var duktig på att göra sallad som vanligt, för det är det jag kan göra, skära sallad. Och mamma lagade såsen, för jag frågade bara, mamma kan jag få beställa en sås av dig? För mamma är bäst på att göra sås. Och nu ska jag hem till mamma faktiskt, för Issa har farit och skulle se någon skateboardtävling med någon polare. Så då ska jag till mamma sen. Vi ses! Hos mamma sen. Vad ljusare och ljusare. Här inne? Nej, ute där. Jaha, mm. Ja, nu ser det ut som att det är morgonsol. Jag har inte varit bra vloggare idag, alltså förlåt. Men jag orkar inte, jag var så himla trött idag. Jag behövde bara en day off helt enkelt. Jag har inte redigerat någonting heller som jag borde ha gjort. Jag orkade inte. Så ikväll, jag åt middag tillsammans. Sen har jag varit och sett Skräckis hos mamma och den var ganska hemskt och bra. När jag städar och nu måste jag sova, så jag ska upp och jobba om typ så här 5 timmar. Och jag är skittrött. Alltså skittrött och ont i huvudet och gud. Issa är fortfarande sin polare och jag vet inte när han kommer hem, men jag måste sova nu i alla fall. Jag är helt slut. Så vi ses en annan gång. Godnatt.